Hej och välkomna till dagens video hörni. Jag tänkte bara börja den här videon och säga att den här vloggen är i samarbete med Chiquel. Så jag tänkte visa upp lite plagg och lämna en rabattkod till er som gäller i 5 dagar framåt. Första plaggen jag har beställt hem är den här koftan. Alltså jag älskade den. Lite så här pösig. Det går inte att stänga den. Nej men jag tyckte att den var jättefin. Och den täcker rumpan lite. Sen har vi nästa plagg. Alltså jag skulle nog säga att det här är också en kofta. Men den är väldigt kort i alla fall. Och den kan man knyta här på sidan. Det fanns i helt andra färger också. Ljusblå, svart och sånt där. Men jag tänker att jag bär så mycket svart hela tiden. Så att rosa var en ganska söt färg. Gammel rosa. Och så har vi nästa. Det är öppning här. Den är lite längre bak. Här bak. På baksidan. Sen är det någonting som jag älskar med den här tröjan. Alltså jag och polokrage, vi skulle kunna vara gifta. Jag älskar polokrage. Det är det bästa jag vet. Jag älskar att den är lite längre här bak. Och som sagt, polokragen. Stark 10. Den här tröjan finns också i svart. Jag tror att ränderna är svart på den andra som finns. Sen har vi den här bruna tjocktröja. Alltså den var jätte oversize. Och jag tog storlek M. Men jag kan säga så här. Jag trodde att de skulle sitta tajta, du vet. Ja, storlek M. Men ta en storlek mindre hörni. Jag rekommenderar det. Dels också för att den är, alltså så här, den är lång och jättestor. Så jag hade egentligen kunnat ha haft en S. Och den har fickor här, upptäckte jag nu. Den har fickor på sidorna. Och jag tyckte den var så skön. Bruna färger är jättefina. Okej, klockan är 6 på morgonen. Jag gick och la mig vid 1 i natt. Jag satt här till klockan 12:30 i natt. Och slog in lite presenter. Lite dammigt här. Om ni undrar varför vi är uppe så himla tidigt, så är det inte för att vi tycker det är jättekul att gå upp klockan 6 på morgonen på en lördag. Utan det är för att våra barn vaknar ju tidigt. Om vi ska kunna väcka dem så måste vi gå upp så tidigt. Annars kommer de vakna innan oss. Du ska ha 4 stycken. Ja, jag vet. Bara tjejer är lite speciella när det gäller färger alltså. Jag må de leva ut i 100 år. God morgon tjejer. Hallå. Titta vad jag har. Titta. Det är en födelsedag idag. Ska du blåsa ljus? Bra. Bra. Helsingar, grattis på födelsedagen. Grattis på födelsedagen. Ja, det är en födelsedag idag. Äntligen. Vad roligt. Har du längtat? Kan du räkna hur många ljus det är? 1, 2, 3, 4. Bra. Hur många år blir du idag? 2. Du är 3 år var igår. Hur många ljus är det? 1, 4 ljus. Och då blir du idag alltså. Wow! 4 år! Hur gammal blir du? Du är 4 år nu. Mamma, det är Elsa och Anna på den. Ja. Kan inte. Kolla på vad. Tittar du? Kan jag hitta att ta fisk? Ja, det syns fint. Det är såhär lyxmunk. Mm. Vad kan det vara som har fisk? Mamma! Wow! Vilken fin! Den är på ner. Så! Nu! Wow! Ponisar! Gillar du dem? Ja. Yeah. Vet du tjej, idag ska vi hitta på massor av roliga saker. Idag är det eran dag. Mm. Idag är eran födelsedag. Mm. Men ni fick ju den stora presenten för några dagar sedan. TVn fick ni för några dagar sedan. Det var ju... Jag har fått alla presenter. Det var eran stora present. Nej. Du har inte fått dem alla än. Så få mer. Jag har massor med presenter. Det här är bara en present. Vill du ha massor? Så ska ni få mer presenter på resten av dagen sen. Nu är det dags för rond 2. Och vi tänkte... Alltså de här var jättefina. Wow. De här köpte vi i Spanien. Och de... Alltså... Det var en grej jag gillade med Spanien. Mm. Och det var att alla så här kalasgrejer var jättebilliga.
Så den här, som i Sverige kostar lite mer. Den här kostar typ 25. Och det tyckte jag var jättebilligt om man jämför med vad de kostar här i Sverige. Vi ska ge en till. Ja, precis här. Här har vi två till. Den här var jättegullig, den här blocken, att den är rosa. Mm. Den här skulle kunna kosta mer i Sverige. Den där hade fan kostat 100 spänn. Alltså den här kostade mindre än 30 kronor. Mm, 25 spänn. Ja, och det här är ändå så här, alltså stora grejer. Ja, fan. Så att, nej, jag rekommenderar verkligen starkt att handla sånt här utomlands. Hallå! Kolla! Vad är det för siffra då? Nej, igen. Du är inte tre längre. Du, hur många år? Fyra. Bra, håll i din ballong. Oj. Varsågod, det är din ballong. Wow, nu har ni varsin fyra, för ni är fyra år. Ja. Så har de här ballongerna också. Det blir massa sånt. Och titta inte på våran älskade lampa. De har tagit sönder den, så vi fick köpa en ny. Wow! Du har köpt dem, guay. Wow, för idag fyller du år. Idag är du en prinsessa. Eller du är alltid en prinsessa. Men idag är du extra prinsessa. Och så en regnbåge diadem. Våra tjejer kallar de här diadem för kronor. Ja, du sa att du ville ha såna här, så mamma köpte dem till dig. Ja. De är gjorda och spegelvända så att man kan vara på sin sida. Men jag sa den där också. Nu är jag halvvägs med mitt hår och det är rond 3, eller? Pappa. Ja. Ja. Då ska vi se vad det är. Pappa ska inte spara på. Så ja, kolla Elis. Snyggt jobbat. Vad är det för något? Hårband! Nej, vad är det? Diadem! Diadem! Den ska du ha så. Va? Och en läpp! Elsa! Titta! Såg inte du det? Nej. Är det läpp? Ja, det är läpp. Du kämpar. Nej, Elsa på. Det där är lock. Det är inte lock. Nej. Ska jag hjälpa dig? Det där är lock. Ska jag hjälpa dig, hjärtat? Bra! Superfin. Ja. Blir det bra? Jag ligger på den. Åh, fin. Vill ni göra det här tillsammans? Ja! Okej. Det här är ändå det här är ändå lite typ inte så. Inget roligt egentligen om jag ska helt ärlig. Jag tänkte att den slår in den först, för det kändes som att det är mer roligt för dig känns det. Ja. Så vi får se nu hur besviken hon blir. Nej. Jag är så elak. En mermetål. Ja, titta du. Är det sunnig? Nej, det gör ingenting. Är det lite sunnig? Nu öppnar vi den här tillsammans. Försiktig, för den är väldigt alltså, skört inslaget. Ja, så. Det var skitsvårt att slå in den där. Tillsammans. Riv då. Bra, riv. Istället också, riv. Bra. Riv åt varsitt håll. Oj. Oj då, oj då. Så. Okej, då är det dags för ett till paket då. Mm. Och det är också ett paket ni ska öppna tillsammans. Ja, tillsammans. Varsågoda. Öppna. Öppna båda två, tillsammans. Ja, öppna du. Och du där. Rida, rid. Bra. Snyggt. Bra. Bra, tjejer. Vad är det för något? Det är den. Vad är det, ett spel? Ska vi spela? Ja. Ja, kom då. Kom då. Och hopp. Det är vampyr. Jag kommer. Mm.
Vad fick du för något, Elise? Wow! Ska vi visa mamma? Mamma! Vad är det för något? En unicorn. Jag sa Elsa. Det är shampoo. Titta. Vad var du önskar? Önskar du en Elsa? Vad är en Elsa-shampoo du önskar dig? Här. Det är Elsa! Nej, inte så. Oj, Elsa, du ska inte ta bort bara, hela. Ge den till mig. Innan det hamnar överallt. Titta, en shampoo. Det är en bubbelgrej. Bubbelgrej och shampoo. Two in one står det. Det står shower gel and shampoo. Okej. Two in one. Men vi ska göra bubblor med den. Ja, det kan man göra. Och man kan shampoo din håret. Nej. Älskling, den ska vara stängd. Så, den här öppnar man. Så öppnar man. Pappa, lukta. Men. Lukta. Mm. Jag luktar på. Åh, lukta. Jag luktar på dina händer, på mina ögon. Ja, förlåt. Du får blunda. Jag vill lukta. Blunda och lukta. Mm. Får jag lukta då? Blunda och lukta. Blunda och lukta. Blunda. Du luktar blod. Får jag lukta då? Ja. Det luktar Elsa, pappa. Pappa, det luktar Elsa. Visst luktar hon gott? Ja. Ska jag ge den till mamma så hon får lukta? Den här luktade bra. Jag slog in tre saker i två olika paket. Jag slog in ett paket var tre saker. Och ett paket var två saker. Så fem grejer i två paket. Pappa! Så att det skulle bli... Kolla! Så jag kan slå in det. Pappa! Wow! Vad är det för något? En bok! En bok, ja. Vad gör man i den boken då? Bra, det kan man... Men ni måste ju ha pennor ju. Jag har inga pennor. Vi måste ha pennor. Ska vi öppna den här och se vad det kan vara här i? Jag vill öppna den. Tillsammans. Elisa, ställ också. Tillsammans, där, sätt den. Ni får öppna ihop. Öppna tillsammans. Estelle, dra. Bra, Estelle. Ja, men hjälps åt nu. Du, det är inte... Elisa, du får inte ta allting för dig själv. Estelle måste också få hjälpa till. Ja, ah, men vad bra! Du kan ju rita ju. Ja, visst, du skojade. Ja, jag skojade bara. Pappa, vi ritar nu. Pappa visste att det var pennor. Men vet ni vad, tjejer? Det är tuschpennor. Mm. Och då får vi inte måla här i vardagsrummet. Nej, och inte med de här fina kläderna. Den målar vi sen när vi har pyjamas eller någonting. Ja, när vi har pyjamasparty, då kan vi måla. Ska vi göra så? Men nu har ni fina kläder. Vad händer om du råkar måla på din tröja då? Eller på min soffa. Ska jag göra så? Men vad händer om du råkar måla på magen då? Nej, jag lyssnar på dig. Jag ska lyssna på dig och vika. Ska du ta av dig tröjan så kan du rita? Ja. Ja, ta av dig tröjan då. Fast i ert rum då får ni rita. Ja, ja. Kom. Nej, aha. Okay. Jag kommer också vika på. Mm, ja, jag ville ta en bild på er. Gör det sen, jag har hela dagen på oss. Jag vill vika. Vad tror du händer om jag släpper ballongen då? Nej! Vad tror du händer då? Mm, och flyger iväg. Tror du det? Ja. Ska vi prova? Ja. Flyger. Oj! Det finns såna pinnar där inne. Kolla, vad coolt. Hallå. Ska vi fylla... Det kommer inte finnas kvar till den stora. Där inne så finns det såna där pinnar. Hallå. Pappa, den kan få vara här. Jag har det i huvudet. Elisikling, går det bra? Den ska vara här, pappa. Ska det här? Nej, Elis. Kolla här. Vad duktig du är. Oj! Kolla här, Elis. Va? Vet du, det här är någonting. Vad har man till då? Ballongerna! Då har vi äntligen fått ballongerna färdiga i alla fall. Det ligger lite ballonger på golvet också. Känns som att det kan ligga lite ballonger i taket och så vidare. Det är ballonger överallt. Den här till exempel. Men viktigast av allt, och kolla där också, en lila ballong. Det är att vi fick äntligen ihop det här skiten, tänkte jag säga. Men fy fan, vilket jävla arbete det var att få ihop det här.
Så här har vi nu alltså lite ballonger. En fyra, en krona och lite ballonger igen. Och sen så har vi två stycken fyror också. Nu pekar de åt varsitt håll, så att det kanske gjorde något annat typ av coolt mönster. Men det är i alla fall två stycken fyror. Så att ja, hoppas det var värt, Lisen. Är du nöjd? Jag är nöjd, för jag ska ändå ta bild på dem. De kommer vara i samma höjd som den lilla fyran. Så det andra är bara att den håller upp hela... Ja, det är så här. Vi har ju som sagt... vi lyckas ta slut på den där, men det spelar ingen roll. För att den här kronan är för stor, eller vad ska jag säga, den är för liten. Så den fyller liksom för lite helium för sin egen vikt. Så att den liksom fallerar direkt när man, även om man fyller med helium. Så det var inte så att den höll upp någonting direkt. Samma sak med fyran, den liksom, den lyckades tynga ner hela fyran så allting la sig ner. Så att även om det här är helium i både fyran och kronan, så räckte inte det här för att den skulle ställa sig upp. Så vi fick ta och fylla de här också. Vi har de här med helium så de håller upp allting. Så att allt ska stå upp. Så att det blir bra ändå. Lite projekt, men det blir snyggt tycker jag. Tjejer. Tjejer. Pappa, jag ska göra den där. Kolla pappa. Wow. Ja, de fick nya pennor och ritböcker i present också. De var ju riktiga favoriter. Även om den där är liksom den som enligt mig är mest värd som present. Men jag tror inte de riktigt fattar att det där är en födelsedagspresent. De tänker väl bara att alla barn har väl rätt till en tv i sitt eget rum. Men nu tjejer. Tjejer, det är er födelsedag idag. Vi ska hitta på en massa spännande. Är ni taggade på att gå ut då? Är det en stor ansikte? Ja. Är ni taggade på att gå ut då? Och hitta på äventyr? Ja, de är upptagna med att rita. Men vi får väl helt enkelt ta på oss lite kläder och begära oss ner till bilen. Och åka och hitta på lite äventyr. Nu är vi på Pinchos. Och vi ska äta. Ska det bli gott? Ja! Vad säger du? Ja, jag är hungrig. Är du hungrig? Jag vill ha en annan mat. En mat? Annan mat? Annan mat. Är du då? Är du hungrig? Vill du ha mat? Ska det bli gott med lite mat? Ja, jag vill ha pommes. Pommes? Ja. Och hamburgare kanske? Bara pommes? Och ketchup. Och ketchup. Vill du ha något att dricka? Läsk? Godisläsk kanske? Ja! Yeah. Mm, det finns här. Vi är de väldigt korta. Ska de peka? Kort, ja. Okay. Ska du peka på ett kort? Ja. Djur och natur har du här. Kolla. Gratulationer. Mm. Jag kollar. Vilken gillar du? Jag kollar. Ni får kolla tillsammans. Jag vill ha den. Den? Ja. Jag vill den. Den. Regnbåge? Vad säger du? Vill du också ha regnbåge? Jag vill ha den. Happy birthday? Ja. Den då? Jag vill inte ha den. Ska vi se vad som finns i då? Jag vill inte ha den. Men man kan bara välja ett kort. Nu har ni fått ett paket av farbror Olle här. Ska vi kolla vad som finns i? Ja! Så då öppnar vi upp här. De har fått en liten swish. Ja. Jaha, finns det ingen present kvar till mig? Nej. Vilken brukar du ta till din? Ska vi se vad Olle har? Ska vi kolla här då? Ja. Kolla nu då. Här har Olle gett er en present. Ja. Tjejer, vi kan ha pommes. Och då kommer först ett kort här. Mm. Och så står det grattis till barnen. Oj, oj, oj. Jag ser. Det är kalas. Ja, det är kalas. Det är Olle som har gett er det där kortet. Ni måste säga tack så mycket. Ska vi säga tack till Olle? Tack Olle. Tack. Ja, det är klart att ni ska ha honom. Det är jättesnällt. Pontus. Tack så jättemycket. Jag vill också säga så. Oj, oj. Vad har vi här och vad har du för någonting? Vad har du för dricka? Kolla pappa, det är rosa. Rosa. Och vad har du för dricka? Blå. Och Trini är rosa. Och mamma har någonting här. Mojito. Det är rabarber tror jag att det är. Och pappa har blå. Men det är svart blåsa som är. Den här.
Kolla. Jag blåser som mig. Jag får blåsa så som tigbi. Mm. Och den här gången. Efter din dicka. Så. Så till här kommer plats tallriken. Ja, vet du vad man brukar lägga här uppe på? Så då måste man ta bort den. Kolla. Så gör man. Häftigt va? Lägg den upp. Du kan ta den här också. Jag vill ha. Och sen tar man ner en grej i taget liksom. Men det ser jag. Jo då. Ingen ska vara där. Ja, det blir vi får dra ut den där lite. Så, nu. Jag vill äta. Ja, gör det. Varsågod. Varsågod. Grattis på födelsedagen. Jag vill äta med den. Ja, gör det. Jävlar vad det här är. Nu är det på min och jag med. Nej, är det? Det är samma. Vad har du din andra? Där är det. Och så tog jag en av mina jobbar på andra ställen. Finare eller om du vill byta. Jag viskar hon leva, jag viskar hon leva, jag viskar hon leva ut i hundras. Hon behöver få hjälpa till lite. Ja, tack. Okej, nu har vi förberett här inför tjejernas lilla överraskning. Så här har vi gjort ett helt bord full med snacks, lite ballonger, lite flash. Och sen här inne har vi fixat väldigt mycket kuddar, en liten ballong, en liten fin lampa där som skiftar färg. Så här har vi byggt en liten koja här. Så då ska de få lite koja och lite snacks och lite bio hemma. Favoritmix, det här blir nog snyggt, det här blir jättebra. Vad säger du Lisen? Och stärsar upp en liten julmust här. Vad säger du? Blir det här bra eller? Och kameran gör det inte rättvist. Såklart, jag kan tänka mig att ni förstår nog att det är mycket mysigare i verkligheten än liksom en brusig kamera i mörker. Men tände jag lampan så förstör jag ju the magic liksom. Och jag ser men jag kan visa lite snabbt bara för att ni ska få se. Jag ser mest fram emot julmusten. Ja, jag med. Jag är riktigt törstig. Men så här ser det ut. Så ni får en liten inblick med ljus. Och här själva myshörnan som vi har byggt här. Så vi alla får plats här om vi vill. Men jag tänker de vuxna kanske hellre sitter i soffan. Men skicka ut dem då. Är ni redo? Ja! Då kan ni komma! Titta tjejer! Pyjamasparty! Välkomna! Kolla! Mysigt! Titta vad pappa har byggt! Ja! Ska ni mysa här inne i natt? Och kolla, ser ni tvn? Ser ni tvn? Ja. Godis! Titta! Födelsedagsgodis! High five! Så nu har tjejerna somnat och vi har haft våran pyjamasparty och allting. Jag är så trött. Så tack för att ni kollade den här vloggen. Och så ses vi nästa gång. Hejdå!